Yes. My name is Hugo Rosas. This is the event 1 to Italian Throwdown, and I'm gonna do it with this row machine. It's a Concept 2. And here I'm gonna do the wall balls, 10 kilos, and it's 3 meters to the second line. And I'm gonna do the pull-ups here. Something else. It's I'll be judging. My name is Niklas Gull. I'm a certified level 1 CrossFit. Also certified for judging in the open. Let's go. This thing over. No. There is the time. Ja. Försök inte tappa, inte under 1600, inte under 1600 om du kan. Försök att tryck som fan med benen. Använd benen mycket mer. Är det vår bollstad? jobbat. Kom igen Hugo. Bra Hugo. Säg till när det är 95. Håll på dig hela vägen in. Hela vägen in. 10 kvar. Kom igen. Nu drar vi. Kom igen nu Hugo. 20 sekunder kvar. Det är Vid, kunde hårt, allt för kall, allt för kall, kom igen!